I will not be undone. This world is mine. Come at me, bro. Är svårt eller? Du får inte slå på andra. Nej, det är fett lätt. Men det är normalt. Det ska inte vara svårt. Wow. Wow, kille. That was really cool. Chilla lite. Okej, he gets hard. Ja, han slår rätt hårt, ja. Om man ska göra något här egentligen. Vi backar sig för de här röda gröna prickarna på marken. Åh! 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 Bra fan. Åh! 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 Malle är död någon gång. Dessa vins. Nej, jag gör det. Men ge fan i mig! Störande att ni hockey för... Du vet han det är sån här... De där HP-potsen läggs ju ut åt er, så använd dem. De är för er. Men va? Oh fuck, det här är inte springen bil. De typ insta-exploderar. Lässar du en av dem eller jag försöker hålla fokus av han. Så lässar på dig. Så han slår ju så jävla mjukt. Kommer ni jävla miraklet på ett dött? Va? Miraklet på ett dött. Med all jävla heavy damage vi har sett på hela tiden. Har du? Ja då?